gjorde in igen. Och han blev så duktig att trolla och han råkade trolla bort sig själv. Och är det så att ni känner igen den här, för den är lite känd, då får ni gärna sjunga med. Den går så här. I Indiana, bak Himalayas strand, där händer det konstiga saker ibland. Där bodde en trollkarl, han trollade så att 8 blev 19 och 19 blev 2. Och han trollade så att ett berg kunde bli en fet isdagsbulle med fiskgrädde i. Så vattnet som rann i en flod, ett tre, förvandlades till både kaffe och te. Och han trollade också så att en nötskal stack ut som en ståtlig fregatt. Så stjärnorna ramlade ner som guldsand och månen föll som en citron i hans hand. Men sen förstår ni, sen började det gå illa. För det var nämligen så att kejsaren av Kina, han sa: jag slår vad att ingen förvandlar sig till en lemonad. Haha, ropade trollkarlen, se då på min kraft. Och simsalabim blev han till en glas saft. Och solen brann het över isfält och eld. Och trollkarlen blev törstig och drack upp sig själv. Borta, det skedde i misso som ingen förstår. Men det har han ångrat i 700 år. Så illa fattar oss. Vad ska ni ha? Ser ni att